fast inte med hjälm den här gången. Nej. Inte hjälm, han vill inte med. Då hälsar vi välkomna till pappa och Tildis podd. Och vad ska vi prata om idag för någonting? Har du någon idé? Ska vi prata om våra nya koja kanske som vi byggde igår? Ja. Kan du beskriva? Eller våra grillningsfest eller något. Ja. Kan du beskriva våran koja? Vad det är för något? Det är ett träd som vi har byggt ett hål i. Just det. Som man kan klättra i. Pappa sågar ju med sågen och så var det lite fränt. Var pappa ganska duktig på det? Ja. Vem byggde grillplatsen då så att den blev så bra? Pappa! Och så gungar jag och Felicia medans. Ni gungar det? Ja. Och sen spelar du lite piano. Kan vi ta en sång i podden? Ja, Bamse igen. Bamse? Ja. Är du med? Ja. Heja Bamse, starkaste på Bamse. Men jag tycker inte om att slåss. Under honom, farmor stunde honung äter. För alltisar förstås. Kommer en stöder tisch och ger en lite svaget nif. Så laddar Bamse upp igen. Dunder och nu igen. Heja Bamse, starkaste på Bamse. Men han tycker inte om att slåss. Nu ska vi prata lite om vilken mat som är allra godast. Som både du och jag tycker är godast. Tacos! Tacos är det. Men du har köttfärs, du vill inte ha räkor. Varför inte? Ibland så tar jag räkor. Ja, ibland. Ja, ibland. Mm. Du tycker om det i alla fall, men det är godare med köttfärs eller? Ja. Vad ska man mer ha på tacos för att det ska bli perfekt då? Ost. Ost är bra. Mer då? Majs. Mm. Det är grönsak. Du gillar inte så mycket grönsaker du? Nej. Men jag ska prova broccoli, hel broccoli den här gången. Ska du prova broccoli då? Det har du lovat pappa på affären. Att du ska göra. Mm. Men mamma försökte göra broccolisoppa, men det gick inte bra. Nej, jag gillar inte när det är mixad broccolisoppa. Är det mixat? Det är inget bra då? Nej. Men jag hade ändå inte aldrig smakat. Jag tycker att tomater är bra i alla fall. Ja, det har du lärt dig äta. Nu sitter vi ju i källaren där pappa brukar spela in podd med hjälm också. Här är ju... Men nu spelar vi in utan hjälm. Här är ju egentligen nästan ditt rum kan man säga eftersom vi har satt upp... Du har fått välja affischer här nere. Ja. Kan du beskriva vad vi har på affischerna? Papertal och en karta och lite teckningar som jag har målat. Mm. Vad är det på kartan? Massa länder och djur. Ja, så man ser vart olika djur bor i världen. Ja, men inte lika långt bort för att det är en liten karta. Ja, du menar att jorden egentligen är världen större? Det där ja. Är, för det ser ut att vara nära ju, ner till ja. Afrika. Och det är ju inte så nära till Afrika. Nej, och så är det nära till den andra ön. Den andra ön som heter... Om man åker till Afrika så... Ja, den andra ön som heter Sydam. Till Nordpolen. Ja, dit är också ganska nära. På kartan. Ja. Men inte på riktigt. Nej. Man flyga jättelångt. Ja. Kommer du ihåg när mamma och pappa flög och du var hemma med mormor? Vilket land flög du till? Spanien. Det är en stad som heter Barcelona. Vad fanns det där för saker? Olika saker. Jaha. Mm. Det fanns stora hus som såg lite konstiga ut. Jaha. Lite konstiga. Har du intervju med pappa nu? Hej. Va? Du har intervju med pappa? Ja. Ja. Fråga olika saker. Ja, andra affischen här bakom oss då, som jag nyss har satt upp. Som jag har satt upp så snett. Ja, det är Elsa på. Ja. Och Olof och Anna och Elsa, min Elsa här. Ja. Vad ska du göra idag då?
pappa ska åka på jobbet och jag kanske ska leka med Sionsa idag. Mm. Jag ska inte, ja, det kan man säga är det jobb, men jag ska gå och spela. Ja, det är jag också som ett jobb. Ja, faktiskt. Jag får ju pengar för det. Du vet vad pappas band heter som jag åker spela med? Det har sett. Ja, det är ett annat band. Men idag ska jag spela med. Jag har ju flera band. Vet du vad det heter som jag ska spela med idag? Ja. Det som jag brukar spela med mest. Jag kommer inte ihåg namnet. Det är Jalle och Mia är med och... Mi. Mm. Mimikri är det, ja. Så ska jag gå och spela med. Vilken musik tycker du är bäst annars då? Om inte, du tycker inte Mimikri är bäst kanske? Jo. Va? Ja. Va? Ja. Jag trodde du tyckte Bamse och alltså de namn... Både och. Men det de andra, men inte Bamse är bäst. Inte Bamse är bäst. Är Mimikri bättre? Mm. Du, ska vi gå upp så mamma får duscha? Ja. Eller har du mer du vill säga på den innan vi avslutar? Eller ska vi ta en till sång eller någonting? Vi pratar om hur vi ska bygga ut. Ja, du får sitta här så det hörs lite. Du sitter framför micken så hörs lite. Vad ska vi prata om, sa du? När vi ska bygga ut och hur vi ska bygga ut. Huset? Ja. Mm. Hur tror du att det blir? Att vi kommer kunna gå där, men där borta vid häcken. Ja. Men det kommer ju vara större hus då. Ja, det kommer det vara. Då kommer ert vardagsrum vara där borta och Felicias där och mitt där. Då får ni varsitt rum, du och Felicia. Ja. Blir det härligt? Jättehärligt. Då blir det inte så trångt där inne. Då kanske du får leka i fred utan att Felicia förstör dig ibland. Mm. Det blir skönast. Det blir skönast det. Kan du stänga dörren också? För du kommer ju ha den dörren som är till vårat sovrum. Vårat sovrum nu kommer ju bli ditt lekrum. Ja. Och mammas garderob kommer väl bli garderob. Ja, det kommer bli. Då kommer ni få köpa era egna grejer. Ja, men det har vi ju nu också. Eller har vi inte det nu? Men eftersom ni ska byta rum, ni också. Ja, men kan vi flytta våra grejer då till vårat rum, eller? Ja. Eller måste vi köpa nytt? Ja, kanske om ni vill. Ja, men det är dyrt att köpa en massa nya saker. Då får du ta mina grejer så köper jag egna. Kan du köpa egna? Ja. Har du pengar? Nej, ja. Aha. Där uppe. Har du? Ja. Jaha. Hur mycket då? Jag vet inte. Nej. Kanske 7 eller 9 eller 8. Eller 10. Ja. Ja. Jag tror 10. Ja, då kan du köpa lite grejer. Ja, det blir nog mysigt. Det kommer ta lång tid att bygga ja. Ut också. Det är inte... Och så kommer de fönstren som är där försvinna. De är där, Robert. Ja, då måste de ta bort. För det kommer bli helt mörkt nu. Ja. När vi sitter i källaren. Så kommer det att bli betong där istället för fönster. Mm. Och nu är de här och gräver idag. Vi satt och kollade i fönstret. Ja, det har vi ju. Och det var så spännande. Mm. Ska vi ta en sång som avslutar, sen går vi upp så mamma får duscha kanske? Ja, och då får vi... Och då vill jag visa mamma alla våra sånger som vi har sjungit. Ja, kan vi då. Vilken sång ska vi sjunga nu då, som avslutning? Vimse, vimse, spindel, klättrar upp för tråd. Ner faller regnet, spola spindel bort. Upp stiger solen, torkar bort att regn. Vimse, vimse, spindel, klättrar upp igen. Så, klart. Thank you, och tack från Matilda och pappas podd. Du har ju inte spelat, du. Men jag trodde du sjöng så det var klart. Skulle jag spela också? Ja, och jag ska sjunga i mikrofonen ju. Ja, okej. En, två, tre, fyra. Imse, vimse, spindel.
fjäril klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar vinden bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Nu blev det en ordentlig avslutning. Tack från pappa och Tillis podd. Hej då!